Vad gör du, Antonio? Har du gjort en pel? Har du sett och spottat en pel i stolen? Antonija, nu har du spottat på ditt ben. Unge. Varför gör du sådär? Här, vi kan ta på. Var det roligt? Ja, var det roligt? Vem var det på filmen? Var det du?